Hur fyller man i ett årsmötesprotokoll? Först ska ni skriva namnet på er förening, datum och plats. Vilka är här nu? Skriv namnen på de personer som medverkar under mötet. En av er ska hälsa alla välkomna och öppna mötet. Välj ut er mötesordförande som leder mötet och ser till att alla får chans att prata. Välj ut en mötessekreterare som ser till att det här dokumentet fylls i. Välj även ut en protokolljusterare som läser igenom det ni har skrivit ner och ser till att allt stämmer. Fyll i det datum som inbjudan till det här mötet skickades ut. Om alla håller med om att datumet stämmer, godkänner ni det i rutan. Gå igenom dagordningen. Vem vill berätta för föreningen vad ni gjorde under förra året? Verksamhetsberättelsen kan ni skicka med som en bilaga i protokollet. Vem ska ansvara för att gå igenom föreningens ekonomi? Hur mycket pengar gjorde ni av med under förra året och hur mycket pengar fick ni? Nu ska revisorn gå igenom revisionsberättelsen. Här ska ni gå igenom och bestämma om den tidigare styrelsen har skött sig och inte brutit mot några regler. Skriv ner om ni har fått in några förslag från några av era medlemmar. Här skriver ni om styrelsen har några förslag. Till exempel, föreningen kanske vill byta namn. Välj ut en summa för er medlemsavgift. Ni kan även välja att inte ha en avgift. Fundera kring vad ni ska göra under nästa år. Gör en verksamhetsplan och skicka med den som en bilaga. Gå igenom vad ni ska göra med era pengar under kommande året och gör en budget. Välj ut er styrelse för nästa år. Ni behöver en ordförande som är er ledare. En sekreterare som tar hand om dokument. En kassör som tar hand om föreningens ekonomi. Välj ut en eller två personer som ska vara era firmatecknare. Det är de som hanterar bankärenden. Bestäm om firmatecknarna ska kunna skriva under var för sig eller gemensamt. Välj ut er revisor som ser till att styrelsen sköter sig. Men kom ihåg att revisorn får inte sitta i styrelsen. Ni behöver en valberedning som tar fram kandidater till nästa års styrelse. Välj ut de personer som ska representera er förening under distriktsstämman. Nu är det dags för mötesordförande att avsluta mötet. Protokollet ska skrivas under av mötesordförande, sekreterare och protokolljusterare.